Hej på er och välkomna till en ny video. Jag har ju sagt i tidigare videos att jag ska spela in en house tour. Och nu så ska jag äntligen ta tag i det. Dock så har jag väntat lite för länge på dagen så att solen håller på att gå ner. Det håller på att bli lite dåligt ljus och sådär. Så att vi sätter igång på en gång. Ja, här har vi alltså vårt lilla kök. Så här har vi lite väldigt litet bord. Här har vi fönstret, supermysigt. Här sitter vi typ aldrig och äter. Jag brukar sitta här och äta frukost, men det är inte någon riktig matplats så. Så har vi bara en kyl och frys. Fönstret här med lite blommor och sådär. Jag dödade de förra blommorna så jag nyss köpt nya så det ska se riktigt bra ut. Ugn, mikro, skafferi och det bästa i köket, diskmaskinen. Diskon, spis med sådär induktionshäll. Lite skåplådor, alltså det är så skönt. Med så mycket förvaring. Alltså i vår lilla lägenhet, vi hade ju inte ens hälften av den här förvaringen. Så det är fett skönt. Men som ni hör kanske så ekar lite grann. Och det ska du inte göra sen i tanken. Vi har ju saker kvar att göra. Liksom, saker att införskaffa och sådär. Men det kanske ni förstår. Och det gäller i nästan alla rum. Så ni vet. Vi går vidare här inne i hallen. Så här är då när man kom in i hela huset. Så här är lite jackor och skohylla och sådär. Massa lite överfullt grejs. Och så den här, den är lite speciell. Det är då ett elskåp, eller vad säger man? Ja, säger man det? Elcentral. Elcentral. Så den är alltså inbyggd i det här. Och ska se ut lite mer som en bokhylla med lite gamla böcker och sådär. Så det är som en cool inredningsdetalj, om man får säga. Så har vi dörren här var man kommer in. En spegel som jag brukar filma i, det har man säkert sett tidigare. Här bakom Bubbis så har vi vårt badrum. Det har ju också lite speciell stil som den här där handfatet sitter på. Det har ju lite så här unik stil, men vi gillar det och vi gillar liksom allt med huset, bara mer och mer. Trivs bättre och bättre. Så det är det, toa, tvättmaskin, nu är det lite grejer och sådär. Och som ni vet, vi har inte städat något så här supernoga bara för att göra det här. Det ser lite hemtrevligt, lite bebott ut så att säga. Dusch, så har vi där, det är också den här, vad heter det? Mässing-stilen, så att det matchar lite grann. Men jag tycker det är väldigt, väldigt nice faktiskt. Så, vi går vidare. Och här har vi inte satt upp någon lampor och så. Vi har en lampa i fönstret men den går igång på timer. Men här är i alla fall vår lilla typ trapphall. Så här går trappan upp till övervåningen. Men vi kör under våningen i ett svep och sen går vi dit upp. Så här har vi bara satt hit liksom en byrå. Blomma, jag vet inte om det syns så bra nu för det är ganska mörkt som sagt. Sen, den hallen leder till vardagsrummet. Som också ekar lite grann. Lite möbler ska tillkomma, tanken. Men det här är i alla fall vår nya soffa. Som jag älskar. Vi tänkte först ha en typ svart eller mörkgrå soffa. Men det blev en mörkblå, så här marinblå typ. Den är jättefin i alla fall och mycket bättre än den soffan vi hade innan. Det var ju en bäddsoffa som vi hade med oss från gamla lägenheten. Så det här är en rejäl uppgradering. Fast den inte är superstor så är den fullt duglig. Så det här var en lilla tv och tv-bänk. Och här bredvid är det också en väldigt nice detalj, vår kamin. Vi eldade i den lite grann bara för att känna på och testa lite grann. Och den blev svinvarm. Vilket kan vara nice när det är såhär kalla middagar och sånt. Sen så kommer man in i mitt rum som just nu bara är liksom sminkrum. Det här är också väldigt tomt. Det är lite kavlar, lite av mina grejer, lite vad, ja, nu är det lite så här förvaringsutrymme. Som sagt, mitt sminkbord och lite grejer. Det ska vara mer hyllor. Här är också liksom städskrubb, skrubb med lite allt möjligt i. Men ja, så det är inte så jättemycket att säga. Men det var det i alla fall. Ja, nu är vi tillbaka här i trappan. Och
Vi ska se om vi kan få upp ett steg. Men den här trappan är lite speciell. För den är så här inredd med också gamla bokryggar från gamla böcker. Först trodde jag att den bara var ojämn, men sen när man börjar kolla närmare på den så ser man att det är gamla bokryggar. Och ja, det är också en så här gammeldags, snygg detalj liksom. Så, för mig hit upp så kommer vi till hallen här uppe. Och här har vi även ett fönster. Ett fönster i huset, det är inte så vanligt. Men det är för att det ska komma in ljus i de andra rummen eftersom det är så mycket snedtak. Så här har vi alltså vårt gästrum och här är det jättemörkt så jag vet inte om det kommer synas någonting alls. Men så här är typ vårt mest oinredda och ostilfulla rum för att tapeten är så lite blommig, lite gullig, så här gammaldags känsla. Och sen kommer, bam, sängen med det mest opassande, vad heter det, överkastet till den här tapeten. Så det matchar väldigt dåligt. Men där ser ni även fönstret liksom som släpper in lite ljus. För vi har inte någon lampa här heller. Och sen mitt emot, tvärs över gästrummet, så har vi Bubbys rum. Så här är hans lilla datahörna. Och så här är våran gamla soffa som passade perfekt här uppe i hans rum. Så ni ser, den är inte optimal att ha i ett vardagsrum, men den passar svinbra i det här rummet. Sen här ser ni också att det är liksom snedtak. Och här är då tvn så att man kan sitta och gamea eller kolla på film eller vad som helst. Och här är hans lilla skrubb med lite, den är ganska lite, men det är lite förvaring och sånt där. Sen här kommer man rakt fram upp på trappen. Så är vårat sovrum, som vi tänder lampan här. Så här sover vi. Oh my God. Så här har vi just nu bara liksom våra säng, sängbordlampor och lite kläder. Så att här är tapeterna gröna. Och här mot den här väggen så är det lite, vad säger man, fondvägg. Mm. Ja, med den här tapeten. Så det matchar väl inte jättebra till våra nuvarande sängkläder. Men ja, det man får försöka inte tänka på det, det funkar ju ändå. Sen det här lilla rummet, det har varit vårt projekt i början när vi flyttade in. Så tänkte vi att vi ändå ville göra någonting i renoveringsväg, men inte påbörja något stort projekt liksom. Så här har vi målat allting i vitt från träfärgat. Pappa har fått lägga i mjukmatta på golvet. Och vi har sett i så här klicklampor. Så nu är det här våra lilla walk-in-closet som passar perfekt att ha liksom i anknytning med sovrummet och så. Men det är inte något jättestort utrymme, men här har vi i alla fall lite av mina kläder, här lite av Bubbys kläder och sen har vi varsin sån här också. Så det är jätteskönt att kunna liksom stänga in det, gömma undan det som ändå är lite inte jättebra ordning och sådär. Och ha mycket space till kläder och ja men förvaring allmänt. Så, nu har vi visat hela huset. Och ursäkta för det dåliga ljuset och sådär, det kanske inte var det mest optimala. Men nu har ni i alla fall fått en överblick hur det ser ut för tillfället. Och vi är absolut inte klara, det kommer mer, men vi tar lite så här ett steg i taget. Men tack i alla fall för att ni kollade på denna video. Så ses vi i nästa. Hejdå!